Är vi redo? Vänta. Okej, okay. Man får inte se min mage för att jag tycker. Ser man mina silikon? Jag gjorde mina bröst igår. Oh my god, Therese. Ska jag ha den så här eller uppknäppt? Ha den knäppt, då ser det ut som att du är smartare än vad du är. Hej guys och välkomna till en ny video. Här sitter jag återigen med Boris och jag har lärt mig uttala hans namn. Kul va? Ja, finally. Efter 5 år. Verkligen. Gosh. Idag... Gud, jag får så mycket saliv i munnen. Idag ska vi... Vi ska göra Say Anything Challenge och det går ut på att jag säger ett tema, sen ska vi turas om att säga något till det här temat, till exempel färg, rosa, blå, grön, gul, bajskiss, du fattar. Okej, okay, I got it. Och den som liksom stammar, hakar upp först, den förlorar. Vi har 15 stycken teman som vi ska mata oss igenom och som i förra videon, jag pallar inte sitta och så här, typ anteckna och hålla räkning utan... I redigeringen av videon får vi liksom se vem som vinner. Och oavsett så är vi ju vänner ändå. We'll see. Är du redo? I'm excited. Britney låt. Slay for you. Jag skulle säga den! Jag skulle säga den. You are such a cheater. Jag har inte ens kollat på alternativen. Gud fan, jag skulle verkligen... Fan, okej, 1 poäng till dig redan. Men ska vi köra om för att jag vill verkligen köra Britney låtar. I need to prove myself. För er som inte vet om det, alltså varför vi överhuvudtaget connectar från första början är för att han älskar Britney nästan lika mycket som mig. Because I love her more. Jag gillar henne mest! Okej, vi båda älskar Britney sjukt mycket och han älskar henne nästan lika mycket som mig. Okej, Britney-låt. Womanizer. I love rock and roll. It was like for you. Baby one more time. Work bitch. Oops, I did it again. Stronger. Than yesterday. See, I told you I won. Okej, jag har 1 poäng till dig. Den här blir intressant för 2 slampor som oss. Sexställning. Doggy. Nej, jag tänkte på doggy. När du sa doggy, jag bara, vadå doggy? No. Fan, vad är då? Okej, jag måste fokus med mig. Okej, fokus. Det där borde jag kunna eftersom att jag är så maskulin. Bilmärke. Volvo. BMW. Audio. Volkswagen. Porsche. Ford. Mercedes. Du tänkte? No. Okej, Lamborghini. Whatever. Klädaffär. H&M. Zara. Bermuda. Lacoste. Bitch, I don't know. Hoppar du aldrig? Well, min mamma köper mina kläder. Är den kvar? Looks pretty. Okej, manlig artist. Justin Bieber. Michael Jackson. Can we fed a lion? Va? Det är liksom Britney's ex som he was knapp, a rapper, he was a rapper. Som knappt haft en karriär. Ja, but he's an artist. Okej, vem vann? Jag. Jag trodde verkligen vad jag var, vem vann? kvinnlig artist. Britney Spears. Beyoncé. Selena Gomez. Rihanna. Lady Gaga. Kesha. Celine Dion. Whitney Houston. Madonna. Mariah Carey. Robin. Fan. Okej, könssjukdom. Oh. Kondylom. Gonorré. Klamydia. Klamydia. Det är typ de jag kan. De du haft. Nej, det var taskigt. I'm kidding. Färg. Blå. Rosa. Lila. Gul. Svart. Röd. Vitt. Grön. Orange. Violett. Rosa. Vitt. Svart. Så var det rosa? Oh. Jag bara, du sa vissa. Okej. Sorry. Okay. Alltså jag blir helt stressad, jag visste att det skulle hända. Ja, visst blir man svettig? Ja. Då blir jag svettig under tuttarna igen. Oh, girl. Ja, gud vad. Okej, den här, om inte jag vinner den här blir jag fett besviken. Okay, tell me. Sminkprodukt. Alltså sminkmärken. Nej, produkter. Det du kan lägga på. Okej. Okay. Borste. Läppstift. Mascara. Eyeliner. I don't know. Contour. Blomma. Amme. Ros. Ros. Tulpan. Violett. Va? Violet. Sån där. Du menar viol? Eller viol? Violett heter det väl? Men violett är en färg, hjärtat. Du förlorar, jag är jätteledsen. Violett? Det är som att jag skulle vara kul. Okej, I'm sorry. Den här kommer jag klara. Snabbmatskedja. McDonald's. Taco Bell. Burger King. Taco Bar. Klang Market. Max. Subway. Attans. Okej, men den här kommer jag klara. Well, confidence is not the king. Okej, skådespelare. Jennifer Love Hewitt. Brad Pitt. Britney Spears.
Alltså när jag blir stressad, min hjärna såhär lägger av. Ja, men man bara... Det är så här, jag försöker komma på inte, det är bara svart, nej men typ rosa. Läsk. Coca-Cola. Fanta. Nocco. Sprite. Clean. Pepsi Max. Pepsi vanlig. Men... Räknat, för det räknas faktiskt. Ja. Det var jag som förlorade. Obviously. Fan, jag tror jag skulle vara skitbra på det här. Ah, ja, det är två stycken kvar. Mobilmärke. Apple. Samsung. Nokia. Huawei. Ericsson. Sony Ericsson. Men det är detsamma. Det är inte alls det. Ericsson och Sony Ericsson is the same. Nej, det finns Ericsson mobiler och det finns Sony Ericsson. Och det finns Sony. Okej, okay, well, Xperia. Men nej. Jo. Det är Sony, det är väl Sony Ericsson Xperia. Ja, men det är samma som Sony då. Ja, det är det. Det är den sista. Och nu får vi hålla på ett tag. Vi är fett dåliga båda två på riktigt. Alltså jag tycker att vi suger båda well, två. Well, I'm better. Gud, jag tänkte på Britney direkt när du sa better. So much better. Okej, okay, serie. American Horror Story. OC. Top Model. Gossip Girl. Scream Queens. Alltså jag var så... Jag är jättebesviken på mig själv. Alltså jag hade fett med confidence. Jag trodde verkligen att jag skulle vinna det här hårt. Alltså vi behöver inte vänta till redigeringen, vi vet ju att uppenbarligen har du vunnit. I told you. I'm men jag... sad. Det är okej. Okay. I'm sad. Det är inte hela världen om mina, I promise. Jo, jag är van vid att alltid vinna. Well. Jag är van vid att alltid vara som jag vill. Alltid. Helt bortskämt. Nu du bara, Boris, we can't be friends anymore. Ja, jag bara, kan du gå hem? Jag måste sova. Oh yeah, guys, tack för att ni kollade på den här videon också. Vi ska, alltså vi kör Arlin idag. Vi ska spela in en tredje video tillsammans. Fick jag ett sms? Nej, det är aldrig någon som skriver till mig. Jag bara önskar funny. Det. Oh yeah, skitsamma. Tack för att ni kollade på den här videon och vi ses självklart i nästa. Puss, puss. Bye.